Så till InDesign ska vi då ställa in den här så att vi kan använda och skapa någonting för obestruket papper. Obestrukna papper är alltså till exempel brevpapper, Scandia 2000 eller den typen av papper som man använder för kontorspapper. Inte sånt som tryck på digitaltryck. Det blir lite andra färger på digitaltryck än vad det blir på den tryck man använder för om man trycker offset på brevpapper och den typen av saker. Även på tryckerier kallar man det ibland för designerpapper, för det är den som har fin papperskänsla om man tittar på bilderna. Det är jätteviktigt att när man ska välja papper att man faktiskt tittar på pappersprover som är tryckta och inte bara känner på pappret och ser vilket papper känns bra. Och sen efteråt så tittar man på bilderna så märker man att de är annan färg. Men för obestruket papper, den standard som faktiskt finns inne nu, det finns ett par olika. Men den som heter Fogra 29, inte 39, så står det uncoated. Ja. Jag vet inte om ni tryckte med manusboken, om vi hade den som heter PSO. Finns det någonting annat som heter, som är uncoated? Så det finns ett antal olika profiler man kan ladda ner för de här sakerna. Men jag tänker använda den som heter Fogra 29. Och när jag har för Fogra 29, vilket är ett obestruket, fortfarande samma sak. Jag vill ha med dem som sRGB. Finns det profiler med, då vill jag ha med dem. Jag vill fråga om det inte stämmer. Är det någonting som är smyg, så vill jag att det ska bevara smygvärdet hellre att den konverterar färgen. För risken är att det blir mer fel om jag försöker färghantera smygbilder. Eftersom obestruket är en liten färgdym, då vill vi ha den som heter perceptuellt. Så då går jag in här på Conversion Options. Och så väljer jag Perceptual och kryssar av Use Black Point Compensation. Ja. Och för att spara den här inställningen, då trycker jag på Save. Och då kan vi spara den som obestruket. Så det är alltså sRGB, Uncoated och Perceptual. Det är de som är de viktigaste sakerna här. Nu tar jag och öppnar upp den filen som vi hade sist, File Open. Och nu har jag ställt in den här fel. Jag kommer att ge bara att jag ska kunna säga hur vi hanterar de här två olika frågorna. Så det finns två frågor som kan komma upp när vi öppnar upp ett dokument som någon annan har gjort. Och den första frågan som kan komma upp är hur vill vi handskas med RGB-färger? Ja, finns det en profil med i de olika dokumenten som är inmonterade i designdokumentet, då vill jag att de profilerna ska komma med, eller hur? Så att därför för den som heter RGB, när frågan kommer upp på RGB, då väljer vi att vi vill enable all profiles. Det betyder att vi tar med alla profiler som fanns på källmaterialet. Så att det som är gjort i Adobe RGB blir Adobe RGB, det som är gjort i sRGB, det blir sRGB och så vidare. Så att på frågan RGB, då ska det alltid vara Enable All Profiles. Sen kan frågan komma upp, ja, men vad gör de med smygvärden? Smygvärden, ja, då vill jag ha de rena värdena. Den färghanterar vi inte. Och då väljer vi Disable All Profiles. Så har vi de två sakerna. Först ställer vi in färginställningarna. Och i början så måste vi skapa färginställningarna. Sen är det bara att välja från listan. Är det bestruket eller obestruket? Nästa så kommer jag få två frågor. En om RGB och en om smyg. Och RGB, då ska vi ha med alla profilerna. Med smyg, då ska vi strunta i alla profilerna på världen. Då är det ett väldigt lätt sätt att jobba. Nu när jag tittar på den här bilden. Och Camille hade en fråga förut om det här med profilerna. I Links InDesign så kan jag säga att jag vill se vilka profiler finns med. Ser jag inte profilerna, då kan jag gå in under Panel Options här. Och så kan jag säga att jag vill ha med ICC Profiles. Jag kanske också vill ha med den här som heter Effective PPI. Den berättar också vilken upplösning det är på bilden. Så jag kan se om bilderna är rätt upplösning. Då ser jag till exempel de här bilderna. De är på tok för hög upplösning. Det behöver rätt med någonstans omkring 300 pixel per tum. Då är det en bra upplösning. Men nu har jag tryckt ihop bilderna så de blir ganska små. Och då blir upplösningen mycket större. Här kan man se att de som jobbar i Document RGB, det betyder att de har ingen egen profil utan de använder inställningarna från dokumentet. Här har vi några som har med en sRGB-profil. Det finns till och med någon som har en Adobe RGB-profil här uppe. Om man vill ändra en profil eller prova, skulle det här vara
är den här bilden gjort på rätt sätt? Ja, då skulle jag kunna välja en bild, till exempel den här som är Document RGB. Och så kan jag gå längst ner under Graphics, så kan jag välja Image Color Settings, så kan jag säga, jaha, men jag tror inte den här var i sRGB, den här känns lite konstig. Skulle det kunna vara att den här var i Profoto RGB, den här stora färgrymden? Ja, då kan jag testa det här och kolla. Vi provar Profoto RGB och så ser vi om det gör någon skillnad där. Ja, då blev den på tok för mycket färg på den, va? Den sprängdes i färgen. Ja, då var det nog fel, så då kan jag ångra för den. Ja. Och har vi för mycket färg som inte går att visas, då blir det väldigt lätt att skapa platta ytor. Vi vill se hur den här kommer att se ut när den är på obestruket papper. Då går jag in på View, Proof Colors. Sätter jag på Proof Colors så dämpar den färgerna. Men den visar inte med pappersvita, utan då får jag gå in på den som heter Custom. Och så får jag välja Simulate Paper Color. Och då ser vi att den ändrar lite grann i nyansen. Och då försöker jag visa hur kommer den här se ut när den är på obestruket papper. Vad som är ganska vanligt när vi visa någonting på obestruket papper. Jag tror inte att det finns kontrast i bilderna, eller hur? De blir liksom mättade, för det finns inte den här svart, supersvarta, det finns inte den supervita, och därför så saknar vi den här dynamiken i bilderna. Vad vi kan göra då för att rätta till det här med dynamiken i bilden, det är att gå in och ändra bilden manuellt. Vi ser att den här inte färghanteras, den här nere, eller hur? Det är jättekonstigt. Bort från de andra. Tar jag med visa övertryck, view, overprint preview, nej, ja, då kommer den med också så att den dämpar ner färgerna till den också. Så här har vi den som är förberedd då för folie 9. Vill jag gå in och ändra i en bild, vi kan göra det så vi går in i Photoshop igen då. Jag tar den här bilden som är här borta, den här tisten, och så väljer jag edit original på den. Så tar vi med den. Så säger vi, okej, den här hade ingen profil. Vad trodde vi att det var för någonting? De som inte har profil, vad får de vara? Det är sRGB som gäller. Så finns det ingen profil, då är det mest troligt att det är en sRGB. Så då öppnar jag upp det med sRGB och så ser vi bilden här. Men så här bra ser det inte ut på obestruket papper, eller hur? Utan på obestruket papper, då väljer jag View, Proof Colors. Och då ska vi se, vad har vi för proof setup? Ja, vi har simulerat bestruket papper. På bestruket papper blir en dämpad. På obestruket papper blir en ännu mer dämpad. Då tar jag bort den här Black Point Compensation. Vi väljer istället Perceptual. Och jag väljer här Folie 39. Nej, förlåt, 29. Och då ser vi att den blir mycket, mycket mer dämpad på det obestrukna pappret. Och det är ju den risken man ofta glömmer bort när man väljer papper. Man tittar på det här vita pappret, det känns bra pappret. Eller hur? Så tänker man, oj. Är det så här jag måste offra bilderna för att jag ska kunna använda det här pappret? Men det är inte hela sanningen. Vi sparar den här. Save. Obestruket. Sim. Papper. Ja. Även om man stavar fel ibland. Ja. Men då har vi det obestrukna. Och vad kan jag göra då för att få fram färgerna i den här? Det vi har gjort tidigare, vi har tittat på Hue Saturation. En annan metod som jag ofta använder är att konvertera till svartvitt för att titta på färgskalan i den här bilden. Och det är ett bra knep att veta. Så om jag tar min adjustment här och så väljer jag bara att göra om den här till svartvitt. För om jag tar den till svartvitt, då ser jag kontrasten i bilden, eller hur? Men det här svartvitt lagret, det låter jag inte vara kvar som svartvitt lager, utan vi ska se här om jag får bort den där. Utan jag väljer svartvitt lagret, ska bara använda den som heter luminosity, alltså ljusheten i bilden. Och då kan jag ju få fram, så att säga, formen på blomman. Det här har varit för mycket, men om vi tittar nu på vår adjustment på den här. Och så säger vi att de röda färgerna ska vara lite grann mörkare här borta. Vi tar de här magenta färgerna och så mörkar vi ner dem lite grann. Och så ser ni att den väldigt lätt sticker över de här lila färgerna, eller hur? Men jag kan ju lätta upp den här för att få själva nyansen så att jag får kontrasten tillbaks i bilden. Men just den här lila tonen, den putter jag bort. Ja. Och det har med färgrymden att göra, vilken form färgrymden är, vilka färger jag kan nå i den här sfären av olika färger. Utan det enda sättet att få bort den där, det är att vi går in och tar adjustments igen. Vi ska se hur jag får till den. Jag tar och stänger av den lite tillfälligt och så säger vi, om vi först tar Adjustment Hue Saturation
Och sen tar vi det här fingret här. Jag väljer någonstans på det här lila området här borta. Jag håller ner kommandoknappen för att komma åt det översta reglaget. Och så drar vi den lite grann åt det röda hållet här. Så kan jag få fram de här röda färgerna. Nu blir det lite sprängd i färgerna. Så då kan vi kombinera den med vad vi hade, den svartvita. Där har vi den svartvita. Drar vi på den. Och då ska vi se om vi kan få till. Nej, det blir inget bra där, va? Där blir ju de mer rosa. Det är inte lila. Men jag har fortfarande problem med kontrasten i den. Vi provar så här istället. Vi tar och drar ner mättnaden lite grann på de här färgerna som finns där borta. Då tar vi de som heter magenta. Och så kan vi dra ner mättnaden på dem. Vi kan prova att dra ner mörka ner dem. Där någonstans så känner jag kanske att tisteln fortfarande fungerar utan att den blir en blå tistel, utan den blir rosa tistel. Som det var i originalet. Så tittar vi tillbaks på den bilden. Då har vi, där har vi bilden som den skulle vara med inte kompenserad. Om vi tittar på utan proof color så såg den ut så där i början, eller hur? Men där har vi fått fram alla detaljerna, eller hur? Och när vi har tagit ner och dämpat dem och vi tar på proof colors, då blir det mycket mer lik. Så att när vi håller oss inom de tryckbara färgerna, när vi håller den, så då är det mycket lättare för dagen att göra den här konverteringen från de konstiga färgerna till de andra, från de tryckbara färgerna till de som man faktiskt kan få. Så vi har sparen här. File, save as. Jag sparar ner den här på skrivbordet. Bison Pink. Jag låter den här vara kvar med profilen. Save. Okej. Okay. Normalt sett så brukar jag låta den vara kvar på svartvita bilder. En annan bra sak att veta när man håller på att jobba med bilder, det är också att man kan använda här inne i lagermasken, så kan man använda color range. Vill jag vara säker på att jag bara begränsar mig till de här rosa färgerna, då klickar jag på den här, går in i properties och väljer color range och säger att det är bara de här färgerna som jag vill påverka, eller hur? Så då kan jag välja dem tills jag får en lagermask som visar just de färgerna som jag vill påverka. Och så kan jag dra upp den masken där borta. Då har jag alltså inte påverkat någonting annat än just de här färgerna, eller hur? Så där har vi med och utan, ni ser det bara själva tisten som påverkas av den här inställningen. Jag stänger ner den. Save. Och jag går tillbaks till InDesign. Nähe. Där har vi InDesign. Och där har vi bilden. Ska vi ta den ena halvan. Jag tar bort den där. Jag tar bara nya bilden. Kommando D. Och där har vi skrivbordet Bison PSD där borta. Och så ser vi den anpassade bilden. Ja. Så färghantering, det handlar om att veta hur det ska se ut när det når sitt slutliga mål. Men anledningen vi har färghantering är ju för att vi ska kunna göra de här sista justeringarna och lyfta fram det som är viktigt i bilden. Så att det som är viktigt i bilden inte tappar den kontrast som vi skulle ha. Eller sammanhanget. Det vi gör som form ju är att bedöma de här sakerna. Ibland kanske vi har en AD eller någon annan som säger nej, du ska göra så här. Eller kunden säger jag vill lyfta fram det här är det som är viktigt. Men ibland är det ju vi själva som sitter som formgivare som får fatta de besluten. Men det är därför också väldigt viktigt när vi sitter och jobbar i Photoshop att vi jobbar icke-destruktivt. För då kan jag stänga av det lag och säga, ja, men var bättre före eller efter? Nu har jag den här bilden okej. Okay. Ska jag skriva ut den? Och jag vill skriva ut den här på Ideum. Nej, förlåt, här nere. Då går jag tillbaka till Color Management. Jag ser att det står Proof på Folia 39. Och då är frågan, vilken vill jag använda? Har jag en profil för skrivan? Eller ska jag simulera på den som finns här borta? Jag har en profil här borta. Vi ska se vart vi har den. Nähe, vad konstigt att den hoppar här. Den chart 400 patches kommer funka. Den som heter standardpapper där nere. Den tar jag. Och så väljer jag simulate paper color. Kryssar jag i simulate paper color, då kommer det visa en hinna över papper. För att försöka kompensera för pappersyta. Vill jag inte ha den här hinnan, utan jag liksom tycker okej, okay, det pappret som jag har i skrivan är nära nog vitt för att det fortfarande ska få känslan. Men jag vill dämpa bilderna så att jag inte får en drömbild med för mycket kontrast. Då räcker det med att
bara säga okej, okay, vi struntar i Simulate Paper Cull utan vi tar bara den här. Men vill jag ha med den här så att jag visar att det är skillnad på pappret. Jag kan få ett gulkolat papper som jag ska skriva ut på. Men i skrivaren så har jag ett väldigt vitt papper. Då vill jag simulera pappersfärgen så att jag kan se det. Och när jag skär bort kanterna, då kommer jag uppleva det här som mycket mer korrekt. Så då väljer jag print på den. Vill jag få ut den här som pdf-fil eller jag ska skicka den till kunden för att godkänna. Då är det samma sak, det är pdf-x som gäller. Ja. Då väljer jag kommando E för att exportera. Det går faktiskt att spara de här exportinställningarna. Ni ser också under export så står det PDF preset. Så här borta finns ju redan förinställningarna. Så då om man ska ha PDF-exet då, då behöver jag inte trycka kommando E, då kan jag bara min här PDF-exet A. Då är det liksom färdigställt för det. Då väljer jag här PDF-exet A, så där, så. Färdig, och den här var 29. Så obestruket exet A. Save. Allting är förinställt här borta. Ska jag skriva ut den, då kan jag också det här märket och den typen av saker. Men jag tar export på den. Och tittar vi på den i Acrobat. File, open. Skrivbord, 29. Då ser vi att det är ingen större skillnad på den här som de här två filmerna som jag hade. Den som var före och den här nya. Men när jag väljer på Print Production, Output Preview, så ser jag här vilken output intent det är. Och output intent är alltså vilket mål den är. Då vet jag vilken den här är förberedd för. Om den är förberedd för obestruket eller obestruket. Och skulle jag få in en fil som är till en annons till exempel och spår unprompted, då vet jag att den här kanske är något fel på. Eller den är inte förberedd för rätt sak. Tar jag Simulate Paper, då ser jag också att den här blir lite dämpad, den har lite mindre kontrast. Men de bilderna som jag har ökat kontrasten på, till den här bilden, den blir fortfarande bra. För jag har optimerat den för den här bilden. Jag tänkte bara som en sista grej. Det kan ju hända att ni ska jobba med någonting som ska ibland biltelefon och lite annat sånt. Och vill jag få ut den här så att jag gör en förhandsvisning på en mobiltelefon eller något sånt, då kan jag välja så här, File. Document vi ska säga export PDF, och vill man ha en så liten fil som möjligt som också redigerbar, då rekommenderar jag faktiskt att köra PDF-X-filer. X-filen är lite bättre än X1A i och med att den tillåter också RGB-bilder i sig. Vi kallar den här för X4. Kan vi titta på den. Men om jag ska skapa den här för ett skärmprovtryck, att vi ser den här på skärmen, då rekommenderar jag att ni använder färghanteringarna här i output och så väljer ni här convert to destination. Och i det här fallet så vill jag då konvertera den här till, ska vi se vart jag har den där. Hej. Just det, jag har inte... Ah, nu vet jag. Den här dokumentet är ett smygdokument, så smygdokumentet blir inte alltid konverterat från smyg till RGB. Och det har att göra med transparensinställningen. Hur kommer transparensinställningen fungera? Om du har en droppskugga så vill du på att droppskuggan ska fungera på rätt sätt. Så det rekommenderar jag, det är nog bäst att köra den här i PDF-X-fila, kör Convert Destination och använd då den som är working smyk. Den blir fortfarande en smyk som ni kan se, men den blir något mindre fil. Vi ska se här när vi tar ner den. F9FX4. Där har vi filen och den igen då, så fort jag sätter på den här Simulate Paper Color så kan jag se hur den kommer se ut på tryck. Det tar lite tid att vänja sig vid de här matta bilderna och så säger man, jag vill ha mer färg på den. Ja? Men när du tittar på de här obestrukna, den försöker simulera det som faktiskt går.
Då försöker se vad är det för något som kommer tappa i kontrasten. Så att jag sen kan kompensera och öka kontrasten på den. Men jag kan ju inte låtsas som om världen är bättre än vad den är. Eller hur? Och det är det som är lite svårt just när det gäller kundrutan. Som gör att man inte alltid kan visa den på det sättet man själv vill ha den. För att bedöma om jag behöver öka kontrasten eller inte. Vill jag absolut ha den här på skärmen, och det kan ju hända att jag har ett antal olika bilder som de här bilderna, och så vill jag ha dem i mitt portfolio. Ja, det kan ju hända. Kanske inte just de här bilderna då, men ni kanske har andra bilder. Och när ni tittar på det på mobilenhet så märker ni att ibland blir det inte färgerna precis som jag tänkt det, eller hur? Ibland finns det vissa cyanfärger som blir nästan lite självlysande, och det är inte alls så ni har gjort färgerna. Ska ni jobba mot digitala enheter och sånt och göra en PDF-fil, då får ni gå in under Edit och så får ni välja Transparency Blend Space. Och då måste man välja den Transparency Blend Space som heter RGB. Ja? Det betyder då att alla blandningslägen, alla skuggor, alla den typen av saker kommer bli lite annorlunda än vad de blir i smyg. Om jag väljer den här Transparency Blend Space som är RGB, då kan jag välja export här, och under export så kan jag välja fortfarande F4, vi tar den här RGB. Och i det här läget så väljer jag då output, och vi ska se, det går inte under X4 troligtvis. Nu vidare jag lite, vi ska se. Det vi vill ha, det är en... jag får göra en egen inställning för det. Om vi tar smallest file size istället, så har vi general här borta. Komprimeringen vill ni ha för färgen. Normalt numera så står det på 100, så har jag på 72. Men ska jag göra någonting till skärmen, då vill jag normalt ta den på typ 120 eller något annat sånt. Den rätterna skärmen ligger på 180. Pixel per tum. Det här är de olika komprimeringarna. Utfall vill man normalt inte ha på skärmbild, och på output då står det Convert to Destination och sRGB. Ja. Om man konverterar till sRGB alltihopa, då är det anpassat för alla mobila skärmar och så vidare. Och då är jag säker på att det finns ingen smygdata kvar i den här, utan det är bara RGB-data. Och den här filen kommer se bra ut på oavsett vilken enhet det är. Så att välj Destination, sRGB, Convert to Destination och Include Destination Profile. Då får du det absolut säkraste sättet att exportera PDF-filer till externa enheter. Jag tar den på export här. Ska se om vi får med den här. Skrivbord. Så ser ni att i det här fallet så finns ingen Simulate Paper Color. Det liksom funkar inte på den här, för den är gjord i RGB. Ja. Och vi får fortfarande den här dämpade effekten som vi hade på de andra bilderna. Men det går inte att få på en enhet. Ska jag vara på en sRGB, då är det ju för att den ska läsas på läsplattan. I första hand, inte att den ska se dämpad ut. Vill jag fortfarande dämpa den här bilden så att den ser ut som ett obesuget papper på ett besök, då får jag göra det i Photoshop. Först kommentera till NAD och sen kommentera till sRGB. Men vi tar inte det idag. Ja. Så jag stoppar den där inspelningen där.